Ska vi attackera? Ja, då är det ju Soldier, han är riktigt chans. Double Soldier OP. Jag pickar först. Jag vet. För jag hatar när någon pickar samma. Alltså det är ju en del av spelet, man kan ju spela. Soldier är definitivt en av dem man faktiskt kan spela flera av. Dubbel Senjata kanske inte gör så jävla mycket. Om någon skulle tycka att man ska göra det här liksom. Nej. Soldier tycker jag också är riktigt roligt att spela. Taria. Soldier. Ja. Ja, han är grym. Han är väldigt... Ja, all around. Ja. Funderat ett tag på nu om man kanske har förtjänat sig lite typ choklad eller chips. Det är klart att vara. Det är klart att klart att. Fan man, det är inte bra det här. Vad säger du? Inte, vad fan står det här och flexar? Eller hur? Come at me bro. Come at me bro. Yes. Får jag bara köra på dem. Jävlar. Kök flanka Reinhardt, han står kvar vid bussen. Han och Lucy är på väg. Vi har dudes uppe på balkongen redan. Så att... Oh, mig är jättelåg. Mig är jättelåg. Vad fan? Ja, de är turret. Ja, precis. No more. Precis, tack. Aj, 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 aj. Hej, hej! Bye, bye, Lucio. De har dubbelt Torbjörn, självklart. Men... Oh. Vad heter det? Junkrat till vänster. Yeah. Aj, no more. Fuck, fuck. Nej. Fan, sniper. I don't quit till the fight. Tactical visor ready for deployment. The objective is mine. Objective A. Nej, kul förhållandevis simpelt måste man ändå säga. Jävla vad Roadhog får han, han är riktigt bra alltså. Nej fan hoken vad som helst. Jag kör classic. Agents going behind. I've got you in my sights. Nej, så stopp. Så gud. Tack, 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 tack. Jag är död. Nej.
Mig kommer. Ja. Vad dog jag av? Va? Ja, jag dog av hans fett. Åh, han är så låg! Dö, Torbjörn! Dö! Lilla dvärg. Eller vad det är, svensk. En svensk dvärg? Åh, oh, fint. Back in my day, we had this payload delivered already. Nej, han är så låg, Reinhardt. Han har typ 1 HP. Okej. Okay. All right, jag fick Torbjörn och hans större. Alltså, fy fan, jag hatar han. Och med andra Torbjörn större också. This old dog's learned a few tricks. Enemy turret destroyed. Come on, dude! Enemy turret here. Nope. Åh, jävlar, Bastion. Knock me down. I'll keep getting back up. Fuck you, Bastion. The payload must be moved. Men död av Bastion, helvete. Sen ultar hon precis nu. Hon är så låg mig, alltså det hela. Sick. Oh Jesus. Sick. Nej, jag är död. Lilla jävla robot! Alright, time to switch. Vi behöver explodey stuff. No rest for the weary. Kanske att vi inte riktigt knuffar på payload eller någonting. Why are we stopped? It's a letter to move this payload.
I will protect the innocent. Motherfucker. 60 seconds remaining. Fan, det är jävla falska alltså. Mm, verkligen. Mm, 30 sekunder. Ja, det tar vi aldrig. Nej, vi får se. Men varför byter de till? Varför byter de till? Nej, de kanske har spelat. Ja, kanske. All right. GG. Ja, vi kommer till. Ja, men jag kan se det gick bra fram till första point, eller första point gick ju väldigt bra. Sen flöt ju liksom på också. En till! Yes! Fick du? Nice. Time. Match finish. Consecutive match. Reach level 51. Loot box. Earned portrait level. Nice. The best killstreak. One hade jag. Hur fan. OP. O-pizzle. Yeah. O-shizzle. Yes. Let's go Japan. Prepare your defenses. Defense. SK Devil. Yeah, right. Samma sak här, folk overextender alldeles för mycket. Ja, det känns verkligen som det. Jag har verkligen gjort det också. Men här, den här matchen är, eller den här banan är verkligen man ska försöka hålla här inne liksom. Mm. Ska vi se. Den. Där också. Nej, vilket snyggt skin till Roadhog. Ja, han har det där Hawaii. Ja, exakt. Aldrig sett förut. Det är fan, det var det snyggaste jag sett tror jag. Ja, det är riktigt kul. Så, nu kan folk gå dit ifall de vill, då kommer de dö som fan. Ja, bra, för jag satte min turret åt höger sidan, så det var bra. Genji kom förbi på baksidan. Till pointen nu. Ja, jag är på pointen så.
Ja, bra. Thanks for the heads up. Junk red too. Fuck. Ja, de har, vad heter det, Widowmaker i fönstret framför porten. Ja, så där, så där. Ja, vi har en Genji som är ute och do some work, så att säga. Nice. Sätter upp teleporten. Genji på upp. Snyggt. Vad är dina sentries? Fyra stycken på höger sidan uppe vid det här, precis när man kommer in där uppe. Ja. Och två stycken i lilla huset på vänster. Men det var för att jag hade alla sex på höger sidan, men sen så... Så fick de, tog de ner två stycken. No. Nej! Oh shit, tog jag min heal. Genji kommer in på, han är på vänster. Oh. Han är fett med död. Ja. Det där kommer inte göra om. Right? Nej, han kommer inte dra. Ja, just det. Tyckte inte det var så jävla kul, va? Nej. Men, åh, vilken där dålig point. Ja, ja där då. Där då. De är många där. Motherfucker, han vet vart det är. Eller? Nej, han visste inte vart det var. Fuck you, dude. Fuck you, dude. Fuck you, dude. Fuck you. Fuck you. Yes. Fuck du också. Widowmaker i fönstret, one for pointen. Ja. Jag vet inte om hon dog. Vart då? Vid klockan, vid klockan. Men hon kanske dog, jag vet. Nej, hon är kvar, hon är kvar. Ja, nu är hon död. Ja. Yeah. Snyggt. Man misslyckade sig med sin push. Mm. Ja, bra spelat det. Använde alla våra teleports nu, så att den är done. Ett tag till. Han jävlar! Hej! Genji, han är... Han är inte låg. Fan. Fuck. Jag är skadad som fan. Kommer att teleporten upp nu. Snyggt. Ganska snabbt. Oh, vart är han? Han är på pointen. Akta dig. Ja. Oh. Snyggt. Yeah. Det har någon i ryggen. Lucio. Oh shit, är motherfucker. Nej. Fuck you, Lucio. Fan, tog han vägen? Ja, oh, snyggt. Wow. Oh, yeah, yeah. Fuck. I've got you. Okej, nu kommer de ju tok-pusha pointen, antar jag. Nu sätter jag upp en killgate. Åh, oh, jävla Widowmaker står upp i den jävla fönstret igen. Fuck, fuck. Okej, de använder upp. Ja, de är jättemånga i mitten nu. De kommer nu pusha dem allt. Ja, ändå. De har inte ens fram. Ja, okej. Åh, oh, kill! Kill! Snyggt. Oh, that ass though, carry. Look at my butt. Yeah. Oh, oh, oh. Carry. Taste my lightning, sucker! You get lasers, and you get lasers, and you get lasers! Oj, oj, oj. Va? Den är inte ens med här? Nej. Fan. 27% kills. Ja, Genji. Ja, man grej.
När det kommer competitive, eller har du... Slutet på juni. Slutet på juni. Ja, eller i alla fall andra halvan av juni nu då. Ja. Skulle det komma. Tillsammans med McCree-nerfen. Bara han? Ja. Varför är han så jävla bro... Eller är han för OP alltså? Han är broken i... competitive i alla fall. Alltså, när de verkligen... Alltså, de som faktiskt tävlar i skit. Ja, ja. No tack, jag kan köra. Vem är bra på den här? Winston är rätt bra va? Mm, Winston, Reinhardt. Reinhardt gillar inte spel. Han är långsam. Mm. Jaha. Your homesteady hip, tack. Nice. Jo, vad skulle de göra med honom? De gillar ju, för Blizzard gillar hans combo, så här flashbang, thunderhammer. Ja. Men de vill inte ta bort det. Så hade de väl kollat på om man skulle sätta en cooldown på Thunderhammer. Men det ville de inte heller göra. Så det de skulle göra, som jag förstod det, är att de ska nerfa skadan på Thunderhammer. Vad är det? Är det hans högerklick? Hans högerklick, ja. När han skjuter alla skottarna kvar. Jo, för den kombon är rätt så... För det de sa att de inte gillar är att... Det är fine liksom att McCree bara kan kötta ihjäl en Tracer eller en Genji eller vad det nu är för någonting. Ja. Men de gillar inte att han kan kötta ihjäl tanks. Nej. På det sättet han kan. Nej. För att jag vet inte riktigt vad han gör per skott. Per ett av hans sex skott. Mm. Men det är ju sjukt mycket skada han gör med Thunderhammer, för att han gör ju sex skott gånger den skada det nu är. Ja. Så att säga. Corbin är död. Nej. Oh! Shit, de har Widowmaker på pointen. Kommer hon hålla koll på mig? Nej, fan, vad jag snällt. Kommer de in på pointen nu så då dör de. Idle signs normalizing. Vad fan? Let's coordinate efforts. They have a teleporter somewhere. Oh, jag är så låg. De har en teleport nu. Jag ska försöka hitta dem. Go, motherfucker! Jesus! Tack. Fan, dö då! Kom ut då. Ja, fan, vi måste ju på pointen. Vad håller vi på med? Och så hoppar vi utanför. Kills. Game on. Once more onto the breach. I believe they have a teleporter. No one can hide from my sight. Hey. Oh, motherfucker! This will protect us. Jag vet att du har mål här. Lilla ragatan. Och...
Döda då, oh shit. Fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Crap, rip. Ooh, tack, tack. Nej! Yes, mercy dog. Finally. I've got you in my sights. Oh, Jesus! Weapon system off. They have a teleporter somewhere. Oh! Men dö då. I've located the teleport. Destroy it. They have a teleport somewhere. Ja, tre supports har de. Ja. Dubbel symmetri. Oh. GG. Ja. Arriving at Watchpoint Gibraltar. Gibraltar. Mm-hmm. Anyone want to play support? Nu är det bara picka, så den som pickar sist får köra support. Och jag var 80, level 86. Jävlar. Ja. Det är nog det högsta jag sett. Det är inte riktigt så det funkar, man. Ja, för att folk har ju, trots att jag pickar annat, så gör folk så där liksom. Double Torbjörn OP. Det är alltid du eller jag som spelar support. Ja. Såja, en sniper, härligt. Det rör inte mig i själen, det är mer ett socialt experiment ifall folk kommer picka support eller inte. Ja, precis. Nej, jag ska fan inte heala Bastion, alltså folk som pickar Bastion får inte några heals och så. Nej. Maybe it's best it stay that way. I have big plans for you. Varför ska du bygga turreten där? Är han allvarlig? Vilken jäkla muff att göra. Bygger han precis framför eller? Typ. Ja. Ja, han är smart nog att inte stå kvar där fram i alla fall. Ja. Hey.
Hur går det för dig? Du är det nere och tankar? Ja, ja, för fan. Snyggt. Ja, ah, snyggt. Du har ju self-heal för fan. Exakt. Men kan du snälla få hjälp då? Nej! Fasken. Hopp. Fuck. Ooh, tack, tack. Jaha. Ryggen, ryggen. Frusen om, frusen om, ja. Frusen om. Nej, ah, han är... Oh, kom undan, han kom undan. Har jag regeln. Ja, jag märkte det. Ja, sorry. You're on your own. Fan. Everyone is counting on me. Men backa där, Batchan. Backa! Vi behöver någon på high ground också, men... Aj, oh my god, vilken dålig väg, herregud. Much better. Die, die, die. Burn. Nej. Jo, jag fick. Jesus. Jesus, Mary Joseph. My personal Jesus, så att säga. Vad gör du där fram, Torbjörn?
Men... Sorry. Everyone is counting on me. Just det. Ta den. Ät den. Där. Aj. Kom igen. Jag stod kvar här, ja. All right. Jävlar! Den kroken komma. Men för fan! Nej! Heroes never die! This fight is not over yet! Yuga Wagateki Okuro! Åh, snyggt triple kill. Nej, jävlar. Nice. Sista pushen för dem. Kom igen. Nej. Nej, han var så låg Roadhog. Ja, han dog. Nice. Ja, bra spelare. Ja, det var inte snarare. Skön pose av Thorbjörn. GG-EC, eller? Ja, Ease Mode. Ja, just det. Resurrected by... Drakarna är... Jävlar! Ja, just det. Det var... Junkrat hade killsen, men han fick elimination på den. Ja. De fick noll, båda två.